Jag heter Caroline Solskär och jag är initiativtagaren till den här manifestationen MeToo Stockholm eller MeToo Sweden. Vi står här tillsammans idag, varenda människa, med en brinnande önskan i vår kropp om att världen måste förändras radikalt. Tiotusentals, hundratusentals, miljoner människor har berättat världen runt om sexuellt våld, sexuella övergrepp och trakasserier från de män vi litade på mest. Pojkvännen, kompisen, kollegan, chefen, maken, medmänniskan. Aldrig tidigare har ett kvinnovrål hört så tydligt över världen. Ingen kan längre säga, jag förstod inte magnituden av problemet. Ingen kan längre säga, jag hade ingen aning om att sexuella övergrepp var så viktigt och var så drabbade så många. För det gör det. Hör vårt kvinnovrål, hör vårt vittnesmål. Jag vet inte en enda kvinna som jag känner som inte har drabbats av sexuella övergrepp eller trakasserier eller sexuellt våld. Det är den värld som vi lever i idag. Låt detta kvinnovrål förändra vår värld för alltid. Låt det bli en dag som påverkar historien på riktigt. Låt det bli nu som vi tar samtalen. I varenda klassrum, på varenda arbetsplats, i varenda familj, i varenda förhållande, i varenda idrottsförening, i varenda skolklass. För vi har två viktiga ord som nu kräver en förändring. Me too. Ja, jag har ju precis som ganska många andra postat en Me too-status på Facebook. Och när jag gjorde det så fick jag några, vad jag upplevde var lite nedlåtande kommentarer från några män som var lite så här, ja men det där är väl ingenting att gnälla om, eller ska ni verkligen hålla på med det här? Vilket såklart gjorde mig ledsen och arg. Och sen såg jag att andra kvinnor hade fått liknande kommentarer på sina statusar. Och då kände jag någonstans på att jag fick nog. Att nu räcker det. Nu är jag trött på det här. Vi är alla trötta på det här. Och vi måste göra någonting för att verkligen få ett stopp på det här. Mina systrar och syskon, det har varit en galen vecka. Vi är många som har blivit stärkta av varandra. Som vågat tala. Som vågat lyssna. Och som vågat stötta. Och vet ni, det är otroligt många män där ute som är otroligt lösa i magen just nu. Med all rätt. Ja, jag gjorde det här Facebook-eventet då i tisdags kväll. Och då var jag ganska lite rädd och nervös. För jag tänkte att folk kanske bara tycker att det här är jättelöjligt. Och det är kanske ingen som kommer komma och sådär. Och sen efter det så, ja, när jag gick och la mig på tisdagskväll så var det tre personer som hade tändat. När jag vaknade onsdag morgon så hade det helt plötsligt bara exploderat. Och även då på onsdag så var det en tjej som kontaktade mig som heter Gabriella. Som också hade startat ett event som var i princip samma sak. Samma dag idag. Och då bestämde jag för att såklart ska vi slå ihop våra saker och göra ett stort event tillsammans. När vi hade gjort det så började andra tjejer höra av sig från andra städer till mig och var så här, men jag vill också göra det här, jag vill också ha ett Me Too i min stad. Så just nu idag så organiseras det här eventet i 14 olika städer i Sverige, vilket jag tycker är helt fantastiskt. Under de här dagarna, de har ju varit helt hysteriska, knappt sovit någonting sedan i tisdags. Och vi har ju bara försökt lösa allting som man nu behöver lösa. Vi har fått otroligt mycket hjälp från otroligt kunniga människor i alla olika branscher som både hört av sig till oss eller varit jätteglada när vi har hört av oss till dem och med öppna armar hjälpt oss. Vi har också jobbat mot sexuellt våld i 4 år nu. Och det hela började den 16 maj 2013 när Nathalie Missouri, också känd som rapartisten Cleo, öppnade tidningen och läste om ännu en friande dom. Det var 3 killar som hade våldtagit en ung tjej med en vinflaska. I tidningen så kunde man läsa citat och utdrag från den här friande domen. Bland annat så stod det att det faktum att tjejen hade tryckt ihop sina ben tolkade rätten som ett tecken på blygsel. Och killarna, de slutade ju ändå penetrera henne med glasflaskan när hon började blöda. Därför så kanske hon inte hade ont uppsåt. Det vände sig ut och in i Nathalies mage och hon fotade det här uppslaget i tidningen.
Och om det inte vore nog det jag precis berättade, så var det också en annons på samma uppslag. En annons för en vinflaska med titeln "Rekommenderas" skrivet över sig. Jag skrev till Nathalie, skrev "vi måste göra någonting". Vi tog in två till kompisar, Vanessa Marco och Isabelle Sandblom, syster Sol. Och vi delade med oss av våra erfarenheter. Vi såg att vi alla hade erfarenheter av sexuellt våld, men att det såg väldigt olika ut. Vi bestämde oss för att göra exakt det som MeToo har lyckats med så bra. Att samla in berättelser. Att visa på hur utbrett det sexuella våldet är. Och i hur många olika former som det kan ta sig i. De här berättelserna blev våra argument, och det var det som skapade Fattas två krav. Samtycke i lagstiftning och samtycke i praktiken. Polisen ska prioritera det här. De har redan i uppdrag att göra det. Men det har jag talade med justitieministern så sent som igår. Vi har avsatt 7 nya miljarder till polisen. De ska användas till det här, och det är vi väldigt tydliga med. De ska användas till det här. Jag berättade ju tidigare här när jag var 13 år och drabbade så inte vågade anmäla. Och du berättar själv om det, vi hur många som helst som inte har anmält. Hur ska vi göra det lättare rent konkret för brottsoffer att anmäla? Har du någon konkret förslag där? Vi skärper också annan lagstiftning, som också är flera av de frågorna som ni har efterfrågat i den här debatten. Vi inför samtycke i sexualbrottslagstiftningen, och vi skärper straffen för grova övergrepp i sexualbrottslagstiftningen. Ja. Det är på tiden, säger en dam här framme. Ja. Det är på tiden. Vi lägger förslaget före jul. Vi har redan infört brott att kriminalisera övergrepp på nätet, som förut inte var brott överhuvudtaget. Jag och regeringen har presenterat ett helt paket på 1 miljard mot våld mot kvinnor, med fokus på att förebygga våldet. Därför att, som någon sa här, om inte män också visar, tar tillfället i akt och visar sin respekt för kvinnor, tycker jag är väldigt bra uttryckt som du sa. Om inte män deltar i det här arbetet, och om vi inte talar med pojkar och män om jämställdhet, då kommer vi inte tillräckligt långt, och därför har vi avsatt 1 miljard till att arbeta mot våldet mot kvinnor. Och vi har ett stort samhällsproblem. Lagen som vi har idag är bristfällig. Och snart, precis som ministern Åsa Regnér berättade, så kommer regeringen att presentera ett lagförslag till riksdagen om en ny samtyckeslag. Men vi behöver en lag nu! Vi kan inte vänta längre! Och Fatta har ju funnits i 4 år. Och efter den här långa kampen kan vi äntligen se en samtyckeslag nästa år. Men som sagt, vi vill ha den nu! Men vi får ju inte ta något för givet. Vi behöver fortsätta att pressa på för en samtyckeslag ända in i mål. Tillsammans kan vi skapa en samtyckeskultur. Det börjar i lagboken, men det börjar också med mig, med dig och med alla oss. Tack! Jag och Gabriella då, som ordnar det här eventet, kommer starta en organisation för det här, och för att fortsätta driva de här frågorna och se till att det här inte är någonting som glöms bort, utan någonting som vi fortsätter prata om och försöker lösa. Det kommer att heta MeToo Sweden, så tanken är att det ska inkludera hela Sverige. Förhoppningsvis så kommer ju även andra städer och vilja haka på det här när vi väl har kommit fram till ett koncept runt det här projektet. Målet med den är ju såklart att stötta folk som blivit utsatta för sexuellt våld och sexuella trakasserier på olika sätt. Både genom att ha terapeuter som man kan prata med, andra som har blivit utsatta som man kan prata med tillsammans, jurister som kan hjälpa till att anmäla och när det blir brottsfall och sådär. Så strukturen är inte helt klar än, och vi kommer jobba på det, men vi får se lite hur det blir.